Hej och välkomna till ytterligare en vlogg. Det var ett tag sedan, men nu är vi back in biz. Så idag, jag har faktiskt lämnat in min 540 på lite service. Så Patrik då, som jobbar på en bilare i Eskilstuna, han tyckte att jag skulle provköra något lite roligare. Så det har vi gjort här nu. Vi har faktiskt en M5 Competition som har rullat en 400 mil ungefär. Så den ska vi ut och kolla lite vad den går för. Haka på. Trevligt. Jag blir fin inredning, måste jag säga. Sjukt trevliga detaljer allihopa. Så att det som finns här då, du har ju efficiency, alltså, eller efficient, det är drivlina och lite sådana här prylar. Sen har du dämpning och sen styrning, så det kan du ställa om där, så har du allting uppe där i displayen. Ja, i övrigt så är det väl typ som min 540, det är lite andra knappar och grejer här. Så att jag bara hämtade den och sen har jag bara åkt... kört hem i stort sett för att greppa kameran, för jag insåg att det här kommer bli ett roligt projekt. Ja, i övrigt som har hänt de här sista veckorna, jag har ju varit i Ungern, så det kommer jag redigera alldeles inom kort. Sen har vi fått tillbaka lite delar från Fiestan och sånt där, så vi har filmat lite kort bara. Vi har inte gjort så asmycket där i garaget, men vi har varit hämta allting och skruva fast alla sådana små delar och skit. Så annars har det varit fullt ös. Vi har kört livepodd med Tappat som barn. Tyvärr så en av mina närmsta vänner, hans dotter, gick bort i cancer. 10 år gammal. Så det har varit lite varit tråkiga tider på så sätt. Men vad fan, livet går vidare och man måste typ rätta sig efter de bajsmackor som livet levererar ibland. Gäller att tackla det på bästa sätt. Så vi har faktiskt gjort en insamling till Barncancerfonden. Så om man söker på Barncancerfonden och Tappad som barn podcast, så kan man donera lite pengar. Jag tror att vi är uppe i strax under 40 000 redan nu. Så det är sjukt nice. Tack som fan till om det är någon här som tittar som har varit inne och ställt upp och donerat lite pengar. Men ja, nu börjar vi komma ut här på lite motorväg. Se om det är någon kräm. Jävlar. Åh, vilket gött ljud. Jaha, nu har jag pillat lite på det här. Och här har du förinställda program då. Sjukt smidigt. Du kan ställa in det hur man vill ha. Så här, ja. Och jävlar blir det action att åka av. Så, ja, nice. Ja, hittills är jag sjukt imponerad faktiskt. Det är en jävligt användbar och extremt kraftfull maskin liksom. Det är helt stört alltså. Det barkar iväg. Vi har en 625 häst.
kan vara fel, men i alla fall 600 plus. Ja, det känns så, det blir ett jävla det, man känner sig från botten. Jag har ju sexan i min bil, men det här är lite mer klösig. Då har en V8. Så asfett. Så vi ska ta en sväng till. Så ska vi faktiskt åka till, ska vi till jobbet en sväng, sen ska vi till gymmet och sen ska vi till Eskilstuna igen och spela lite paddel och sen byta tillbaka till våran bil. Den riktiga bilen. Så det blir fint. Få haka på hela dagen. Det händer grejer. Joho! Nu jävlar, jag har blivit kär i den här bilen. Det är helt sjukt vad fint den går. Jag testar och kört lite små vägar och kräma på lite så här. Inte snabbt utan bara testa lite ax. Fantastiskt. Så nu blev jag lite sugen på att kolla om vi kunde försöra ett varv på GTR. Och jag hörde av mig till Victor och Johan. Och de sa det självklart. Eftersom bilen är så tyst så stör vi ingen. Och sådär. Så att jag är på väg hem och ska hämta GoPro för att kunna sätta den på skallen och se ut som en idiot. Men för att ni ska kunna se framåt när jag kör. Så det kommer nog bli ganska ballt. Så jag är snart hemma. Åker grusväg här som vanligt. Och sen ska jag hämta upp kameran och sen så drar vi dit en sväng. Sen ska jag åka och lämna tillbaka den här rackaren efter vi har spelat paddel. Bästa dagen någonsin! Nu kör vi! Jahopp! Då ska vi se här. Vi har precis landat hemma och nu är vi på väg till GTR. Jag tänkte jag sitter som ett fån med den här jävla kameran på skallen. Så drar vi till GTR och drar ett par varv. Hej hej. Folk tittar på en som att man går helt dum i huvudet när man sitter med den här på skallen. Men vad fan. Jag har första liksom intrycket av den här bilen är att jag förstår inte hur man kan köpa en så här dyr bil från början. Det var min absolut första tanke liksom. Var ligger den runt 1,5 miljoner. Det är väldigt mycket pengar med tanke på att det bara är en bil som sagt. Men nu efter att jag har kört den lite grann, då kan jag faktiskt förstå. För det är inte gemene man som ska ha pendlar från A till B liksom. Utan det är ju en bil som sticker ut lite grann. Så ja, har man sitter man inte tajt till pengamässigt, så tycker jag att det är en sjukt nice vardag slash sportbil liksom. Du har en fantastisk väghållning. Det är det som jag blir mest imponerad av. Alltså chassi och allting är ju helt, är ju magiskt. Och sen de här knapparna med förvalen, det är ju asnice. Och sen smattrar det. Här nere har du en knapp som man kan stänga spjäll och allt sånt där. Vilken bil. Där är det. Oh, jävlar. Vilken botten. Det är helt stört. Jävlar. Det där. Det var första gången jag krämade på så där mycket. Det är så jävla fint. Man trycker här och det är förprogrammerat. Det blir sport plus på alla grejer. Sen är det paddlarna liksom. Ja, vad fan ska man säga? Vad ska man säga? Den går skitfint. Där inne har vi Gröndal. Det är dit vi ska. Nu ser jag så att Johan är på plats. Ja, vi känner väl lite på bilen då. Nu
ska vi köra jävligt försiktigt och följsamt. I och med att det är lånad bil och jävligt fint på vägen måste jag säga. Och den här är jobbig tycker jag, när den blir så här tvåböjsvariant. Ja, man kan ju köra så jävla mycket fortare, men som sagt, Vi tar det lugnt och städat. Så grejer så att vi kommer, ja, fy fan vad den går alltså. Fy fan vad fint. Han går ju så jävligt fint. Nej, det här, fan det här är en cool bil alltså. Fy fan vad nice. Åh, jag är så glad. Det går lite soppa när man ligger på lite kan jag säga. Vi stannar här och så tar vi storkameran och filmar lite. Ja, då säger vi väl hej då till denna bilen för denna gång då. Nu ska vi plocka över våra prylar och sen ska vi bort till den där rallypulkan där borta. Nu ser vi om vi får fokus där bort. Kolla. Personlig skylt jag skaffa också. Det går bra nu. Den har ju lite roliga bilar här. Här är en M3 och okay. Tjena! Ja, nu ska vi ta min rackarns bil här. Som ni ser så har jag fått på sänkningen äntligen. Så jag tycker det blir bra, sen programmerar vi bak nu.
Så att nu tycker jag att bilen börjar få helt rätt stil. Nu ska vi bara, vi ska spacea ut fälgarna femma på både bak och fram. Så ser det lite tajtare ut, för skuggorna gör att bilen ser lite högre ut än vad den faktiskt är. Så det är bra det. Ja, men grymt. Vi hörs sen. Tack snälla för att ni har tittat. Kolla in vår insamling Tappat som barn till Barncancerfonden. Jag lägger en länk i beskrivningen under. Och det kommer komma mer prylar på gång. Förhoppningsvis så ska vi sticka till Bimmers of Swedens träff nere på Mantorp nere i helgen. Så det blir nice det. Grymt. Prenumerera, dela, kommentera, allt det där. Då kan vi bli ett stadigt gäng idioter som kan hitta på sjuka grejer tillsammans. Tack snälla. Du är en intellektuell människa, en intellektuell person. Du lever med dig. Kallar mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn, ja. Du borde backa baka, kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn, ja. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som barn. Tappad som, tappad som, tappad som, tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell. Det irrationell. Det vet jag.